mer? Kom igen! Kom en man är redo. Finns det sånt där magnesium där uppe? Ja. Någon annan kan ju spara ut av det. Det är så kul. Ja, det var många jag har kört den. Är du rätt? Ja, kommer den. Ja, det rullar. Nu rullar. Okej. 3, 2, 1, go! Ja. Lita. Ja. Öppna vågarna. Erika! Ja! Bra! Jättebra jobbat! Du ser stark ut, en bra början! Jättebra ut! Ja! Bra! Åh, vad bra det är! Bra, kom igen nu! Kom! Jättebra! Kom bra! Väldigt bra! Kan vila! Det är bara en kvar. Kom igen. Ja, det är bra.
Kom igen. Kom igen, upp och gör några stycken. Nej, sen är det sista. Åh, det räcker. Kom igen. Kom igen nu. Åh, det direkt. Bra, kom igen. Gör några reps direkt. Det är jättebra. Kom igen. Jättebra, kom igen. Jättefint. Kanonbra ut. Kör på bara. Fyra, kom igen. Kom igen. Men det bra. Ja, du är grym på Amerika. Kom igen. Jättegrym. Kör nu. Vi har gjort en tredje redan. Ja, jättebra. Det är inte mycket kvar. Kom igen, på nu. Du orkar. Ja. Nu kan det igen. Ja, det är inget annat. Nu får vi benen. Åtta, bra. Åtta bena. Nio. Åtta bena. Nio. Nio, bra. Bra. Kvar. Det är bara fem kvar. Nu är det sin kvar. Kom igen. Nej, lika. Kom igen, kom igen. Det var fem, kom igen. Kom igen. Sista fem, inget problem. Nej, kom igen. Bra. Men Erika. Elva. Kom igen. Tolv. Tretton. Ja, bra. Annars jämna. Kom igen. Bra. Sista nu. Bra. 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 Kom igen. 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 Tror du? Sista va. Kom igen, gör några stycken. Jättebra. Sista va. Kom igen, kom igen. Kom igen nu. Kom igen nu. Det här fixar du. Jag har 6 plus 3. Kom igen nu. Kom igen. 6 plus 3. Kom igen. Ja, det är bra. Ja, Rika. Ja, bra. Det är bra tempo. Jättebra. Bra, ta fram det. Kom igen. 3. Fortsätt, fortsätt. Kör på nu. Fram det sista i det. Ja. Kom igen nu, vi kör nu. Och tror. Kom igen. Bra. Du fixar det här. Kom igen. Bra. 6, bra. Kort vila, bra. Jättekort vila. Kom igen. Kort vila. 3. 2, 1. Kom igen nu. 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 Det var 3. Jättebra. Kom igen. 3 stycken bara. Visst är papper. Kom igen nu. Få den. Det måste vi ha. Bra. Upp med den där nu. Men jag måste gå. 3 stycken. Kom igen. Åh, vad bra det ser ut. Du orkar. Ja. Du bara blåsa på. Ja. 2. Ja. Som är sista nu då. Sätt, sätt, sätt. Ja. Bra. Grym! Kom igen nu. Kom igen, kom igen. Jättegrym, Erika. Ja. Är det någon som är med och startar där då? Sandslöst. Ja, på det. Kom igen, håll de här. Alla benen nu. Kom igen. Tänk bara benen. De andra löser sig. Kom igen. En. Och pendla benen. Kom igen. Kom igen. Pendla benen. Tre. Jättebra, benen bara. Fyra. Ja, kom igen. Fem. Jättebra. Kort på fyra. Ja, kom igen nu. Otroligt snyggt jobbat. Ja, på det. Kom igen, kom igen. Fyra till. Fyra till. Kom igen. Då kan Malin köra sen. Kom igen, fyra till. Vad duktig du är. Kom igen nu. Palla på nu, palla på benen bara. Två, bara benen. Tänk bara bra. Kom igen, benen. Sista benen. Benen. Ja. Bra, du är 49.